Ja, sitter vi mitt i spenaten här. Välkommen till spenaten. Tack. Det här är ett fantastiskt område som många här uppe i Japan har. En vägg av mossa kan man säga. Hur har det här gjorts överhuvudtaget? Är det naturligt eller? Ja, det är det ju här. Det är svårt, men det är väl ingenting som är helt naturligt någonstans. Man rensar ju. Ja. Och hade man inte rensat så hade det liksom varit något annat än mossa. Ja. I den meningen är det inte naturligt, men det har ju kommit dit av sig självt. Det är inte så. Jag kommer ihåg, vi har ju varit i Japan tillsammans för några år sedan och tittat på hur man gör i deras berömda mossträdgårdar och så. Där sitter då japaner på huk och rensar bort sånt som ska vara på något annat ställe. Inte alls i mossan i alla fall, med pinsett. Ja. Är det så du jobbar eller? Det är väldigt stora pinsett. Nej, det går inte att göra så. Så att, i den meningen är det ju inga japanska mossmattor. Det hade ju inte varit någonting annat. Det här är ju väl inte någonting annat. Men många andra ställen, då är det ju mängden. Exempelvis vitsippor, harsyra, delar av året. Och det vet jag inte om man måste störa sig på det egentligen. Det tycker inte jag. Sen, ändå aldrig hinna med. Rensa bort det. Nej, det är ju lite fint. Vi är väl inga sådana puritaner som ofta japanerna är i de här riktigt klassiska trädgårdarna. Nej, det är vi inte. Vi skulle inte kunna vara det heller. Va? Det blir ytterligare en kontrastverkan, eller den här mosaiken som är av olika arter här som gör väldigt härligt intryck. Alltså det är ju tacksamt, för vi har ju ett ganska fint urval av mossor här i området. Utan här är det ju den här mörkgröna björnmossan. Det är framförallt där över skogsbjörnmossan. Det är två arter vi har här som finns. Men den lägre utav dem är skogsbjörnmossan. Och sen emellan där så är det andra arter, bland annat den vanliga gräshakmossan som finns i gräsmattorna. Men också vanlig husmossa. Här är så lite substrat här så att de är ganska låga och svåra att känna igen. Så att här är 4-5 basalarter. Det är en väldigt vacker mossa som heter kvastmossa som sitter där. Med de här bågböjda, smala bladen då. Så att man kan ägna dagar åt att bara titta på mossor i Japandalen, tycker jag. Tycker det är så fantastiskt fint. För några år sedan när vi var en trädgård i Nikko som heter Shuyoen, en liten sån här teo-promenadträdgård, så tror jag även du hade en känsla av att det finns likheter mellan dessa och Japandalen. Jo. Det var ju mitt första intryck när jag var där första gången. Att jag kände mig nästan som hemma. Det är precis samma miljö också. Miljöerna här med klipper och den topografin överhuvudtaget och vegetationen är ju väldigt snarlig. Det är väldigt tacksam. Ja. Alla känner väl till klätterhortensian. Det är en japansk växt som är väldigt spridd i odling. Men jag tror inte så många känner till den här växten. En annan klätterväxt från Japan som heter akebia. Femglas akebia. Mycket speciell. Ska man lära sig ett latinskt familjenamn så är ju den här. Det är nämligen familjen Lardizabalaceae. Det är väldigt intressant. När man tittar på blommorna här. För att här är en liten blomställning med de här borgonfärgade blommorna som man ser längst in, och det är hornblommor. Här är bara pistiller. Och längst ut sitter de här små bollarna, där man inte riktigt öppnas än. Tittar man in i en sån så ser man att det sitter ståndare när den öppnas. Så att det är väldigt kul, intressant och snygg sak, tycker vi. Ja,
mästerverk, säger jag. Trappor och stensättning i Japandalen. Det vill vi höra lite om det. Det tar ju sin tid att göra det. Är innebär lite slut, kan man väl säga. Men det ser ju roligt. Men det är ju också så att när man väl är där på plats så slipper man i stort sett alla problem med erosion. Det är ett väldigt stort problem med trädgården. Om man lägger ihop all den tid det tar att reparera grusgångar och så kan man säga att det här har ju varit mindre jobb då. Det finns en grundläggande praktisk aspekt på det hela, med andra ord, som man inte får glömma. Ja, det är ju själva orsaken. För dig är det. Sen när man väl gör det så försöker man naturligtvis göra något som är estetiskt tilltalande, förhoppningsvis. Men sen är det ju, när det är så stor höjdskillnad, det är ju ganska frestande att man drar på med höga steg för att vinna höjd snabbt och inte behöva ha så många steg. Då får man liksom hålla sig skinnet lite grann, för det ska ju vara bekvämt att gå i trappan också. Framförallt ner, för det är ganska otäckt om det är för höga steg. Känslan att man ska ramla framåt. Men det är ju väldigt fin avtappning så här i höjd, och genom att den snirklar sig ner här i slänten där vi sitter nu. Det är fantastiskt fint alltså. Återigen säger jag då, som många andra, det ger ju tankar åt japansk konst, eftersom det här är lite av den här idén med slingrande stigar som man gick på för att vi går till eremiterna upp i bergen. Det är liksom grundtanken i de här promenadträdgårdarna, att det skulle vara stigar som man gick fram på slingrande stigar i bergslutningar. Och det är bara att tacka och ta emot att man får de tankarna, tycker jag. Trappsteg när man liksom rotar i backen här, om man har tur. Man kan åka på en expedition. Men då var man än är, så är det ju samma berg. Ja, det är mellanting vi har där. Botan, granitisk gneis, säger vi ofta. Det kan ju sägas, tycker jag i alla fall. Det har vi ju i trädgården. Och många andra håll också. Det är väldigt fina trappor. Andra. Liksom det blir nästan som ett sidrum för trädgården snart, och stenplattorna som är på olika håll. Ja, jag byggde här långvägen för rätt många år sedan. Den här typen av runda stenar. Man ser inte det, men den sträcker sig en ganska lång bit upp igen. Och det tog ju sin tid. Sen när jag var klar, tänkte nu är det premiärgång här. Och då märkte jag att jag hade satt stenarna för tätt. Vilket gör att man får liksom en trippande gång om man har lite bråttom. Så gjorde jag en efterkonstruktion i huvudet som sa att här ska man gå långsamt. Då passar avstånden perfekt faktiskt. Om man bråttom så är det inte bekvämt att gå.